Elva Fantefira, Metzerhar, Trigger, Trio poi Delfira, Dividerum Trio poi Delfira, Canon Vendas per at Motivera, O poi Til Nol, Elicame et, O Trigger, Trio poi Delfira, Dividerum Trio poi Delqui, Per at Motivera, O poi Til Negative N, Elicame, O Dividerme, Et Dividerme, O poi Til N, Per Clara Hyr, Iodo, Okay. Deblir, come si sa, 3, o poi il fira, dividerme 3, poi il fira, nerteliaren, o memnaren elica me, lica, do forvi et, per oxo. Men, vi har en log, sem si er su har applican oxo, se traher exponenterna. Do forvi 3, o poi il null, se 3, o poi il null, et. So man can general sera, o poi il fira, dividerat me a opet il fira, elicame et, eller a opet il fira minus fira, elicame a opet il null. Det vil säga a opet il null, elicame et. E kan man göra. Och den andra har vi 3 opet il fira, kanske jag kan göra det på andra sidan istället. Så det blir lättare för er att se. 3 upphöjt till 4 dividerar med 3 upphöjt till 7. Är lika med, kan man göra så här. 3 upphöjt till 4 dividerar med 3 upphöjt till 4 multiplicerar med 3 upphöjt till 7. Och den där blir 1. Så har vi bara 1 kvar där uppe. Alltså om ni vill så ni kan ni skriva gånger 1. Det är ingen betydelse. Men det är 1 som är kvar där uppe, så har vi 3 upphöjt till 7. Ah, upphöjt till 3 ska det vara, förlåt. Upphöjt till 3 ska det vara. Naturligtvis. Eller vi kan också göra som den, som de, vi har lag också som säger att vi kan subtrahera detsamma. 3 upphöjt till 4, subtraherar med 7, är lika med 3 upphöjt till negativ 3. Så det betyder att den här är lika med den här. Vi kan generalisera. Vi har a upphöjt till 4, dividerar med 3 upphöjt, a upphöjt till 7, är lika med a upphöjt till 4, dividerar med a upphöjt till 4, multiplicerar med a upphöjt till 3. Så har vi a upphöjt 1 dividerar med a upphöjt till 3. Eller vi kan subtrahera dem, 4 minus 7, så har vi a upphöjt till negativ 3. Så det visar så.